ikväll ska vi syssla med valskomp. Och jag har valt en vals ifrån södra Dalarna, från Garpenberg. En liten ort, vad ska man säga, sydost om Hedemora. Och Hedemora ligger i princip mitt emellan Avesta och Borlänge. I södra Dalarna då. Och den går i D-moll. Och den har en ackordsföljd som är väldigt typiskt för valser och sjuttisar. Den börjar då på skalans första, ackordet som bygger på skalans första ton. I det här fallet då ett D-moll. Och sen kommer ackordet som bygger på skalans femte ton. Och i det här fallet ett A-dur. Det är de två ackorden i första reprisen. Andra reprisen börjar på ett G-moll. Alltså ackordet som bygger på fjärde tonen i skalan. Och så går det tillbaks till D-moll, A och D-moll. Sen lägger jag lite basgångar på ett ställe i första reprisen och ett lite längre basgång på ett ställe i andra reprisen. Men jag tror att vi tar det sen. Jag tror att jag ska spela låten en gång. Och så kan jag förhoppningsvis förklara vad det är jag gör. Sen. Jag har spelat in den på en enkel inspelningsapparat. Thank you.
jag stänga av den här så att inte det kommer någonting annat som råkar vara inspelat på den där apparaten. Okej, men då ska vi titta. Det är inga märkvärdigheter, men det är lite grejer som jag... om vi säger, börja från början då. Demon-akkordet, så tar jag lillfingret där. Och det är för att... för att kunna göra den lilla basgången i första reprisen. Kunna ta den där alternativa bastonen. Alltså A, A med cis, D. Okej. Första reprisen blir alltså D-mål. Ja, och jag har D-bas. Jag har stämt ner E-strängen till D, för då får jag en ljus baston och en mörk baston. Och så A med barré, A med cis, D. Så har du ju flyttat upp två band och så ett litet barré där. För då får jag lillfingret ledigt att göra mörk baston och ljus baston. Mörk baston och ljus baston. Och D-moll med ljus och mörk. Taktslaget 1, 2, 3, 1, 2, 3, och när man spelar med fingrarna så är det alltså att man sätter tillbaks fingrarna så fort som möjligt. 1, 2, 3, 1, 2, 3, alltså tillbaks. Jag kör igenom
hela låten med bara kompet en gång. Slutet brukar jag göra en liten
D, E, nian alltså. F, A, D, E. Och så F på toppen. Nu tar vi och spelar låten en gång till. Sen tror jag. Sen kan jag inte lära dig något mer. Den ska komma. Ja. Så blev det den här gången och jag tror att jag höll mig någorlunda till det jag sa från början. Det blir så när man spelar att man kommer på saker eller liksom vill göra lite mer. Jag märkte att jag gjorde några... Men det är alltså bara att jag plockar, jag har samma ackord och jag tar bara, istället för, så gör jag. Och det är liksom för att förstärka något ställe i melodin. Thank you.
men du, nu tror jag att vi är färdiga för idag. Det känns så. Jag tror att jag har lärt dig allt jag kan om den här låten. Lycka till med din version, eller ditt komp till den här låten. Och till många andra låtar som har samma ackordsmönster. Men nu får det vara bra för idag. Vi ses när vi råkas. Hej då.